nu jag har gjort en ny server och jag har vad heter du nu? Skofta 123 med mig på Skype och Minecraft. Och var är du, Skofta? Jag är nere i grottor och cavear. Okej, och jag har gjort fel här. Men golvet, detta är en wheat farm. Och detta gick jättedåligt kan man säga. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Jag måste tänka lite. Du, jag kan hjälpa mig med det. Jag kan börja här nerifrån så kanske det blir lättare. Här ska det vara trä. Upp i alla fall. Ja, upp hit behöver det vara. Så kommer tillbaka när jag har fixat detta golvet. 3. Så nu har jag gjort detta taket. Sen ska det bli såklart ett trappsteg upp för varje layer i farmen. Och jag har räknat ut att varje den här kommer ge 40 och här kommer det bli 160 per layer tror jag. Ja, hur som helst kommer det i alla fall bli bra. Vi kommer få mat. Det är nästan 2 stack. Så man då gör 3 layer så kommer den ge minst 4. Nej, inte nästan 4. Ja, och ett tredje då som jag har planerat. Så vi får se. Här är det Skofta. Vad gör du? Men det grejer inte ditt hus som du har börjat på här. Vi har. Ja. Nej, men jag... Men vilket stort och fint hus du ändå har gjort. Jag har inte sett det innan. Nej, men det är inte jätteklart än. Och så här har vi gjort lite planterad skog som den som vi säger. Märker det. Att den inte är ursprungsskog direkt. Jag ska ha en pilvåg runt jag. Jag är nöjd. Så, har du ingen pilbåge? Och kolla, det är en creeper, check creeper. Och spräng gärna inte upp min farm nu. Och jag vill inte att det stod Johan 1234321 bliva. Så, nu dör du. Yeah. Och sorry för att det låter bzzz. Eller som ni hör. Så. Det ska alltså vara ett efterdraget precis där. Nej. Det var inte bra. Ja, jag har klart detta också. Detta och nästa. Och sen kommer jag tillbaka. Så, hejdå så länge. Så, nu är jag tillbaka här och jag har kört väldigt, väldigt mycket off cam och jag har inte så här känt för att rekorda och det har inte varit så här någonting bra att rekorda heller. Men jag är i alla fall klar. Det är vatten här. Här ska det så småningom bli en liten, ja, där det ska vara vatten. Jag kan visa på layer 2. Den blev bara 2 layer hög. Man sa något annat sist gång. Minns inte riktigt, men jag vet att jag planerar med de andra på server att det skulle vara 4 eller 3. Men här ser du att här kan man ha vatten. Och sen finns det en nackdel med den, och det är designen. Pistonen kommer synas, tyvärr. Och jag har inte sticky piston. Och det kommer jag kanske byta till. Och det kommer vara möjligt att byta. När jag har tillräckligt... Jo, jag har tillräckligt mycket slime. Men jag vill inte slösa på den. 16 slime går åt.
Yes. Jag tänkte rekorda när jag kopplade redstonen. Bland annat. Men jag tror att redstonen kommer nog vara ganska... Kan vi behöva först och främst? Ska vi titta? Ska vi crafta lite? Ni ser att vi har en portal till The Nether nu. Och ett enchanting table. Kanske vi tror inte vi hade. Och i vilket fall som helst hade vi inte bokhyllor sist gång. Och... kan vi lägga av oss lite skit här. Ah. Den första diamond pickaxe. Vänta, var det vår första wooden pickaxe? Det är nog den. Det måste det vara. Ska vi ligga på något speciellt ställe? Lägger vi här nere? På... vad jag skulle ha? Jo, jag ska ha redstone. Och sen, vad kan jag behöva? Redstone-facklor vet jag att jag behöver. En redstone-torch. Kan jag behöva någon repeater också? Åh, mat. Ech, jag tar. Grilla lite. Det var det. Och som ni ser har jag ingen med mig just nu. Och inte med mig på Skype heller. Så. Vi börjar, tror jag, gör. Gör 8. Eller nej, jag kommer behöva mycket mer än 8. Behöver nog 14. Så. Och vanlig redstone på alla lägga ut på backen är ju bra. Ja. Då är det bara att vänta på den här. Och så vill jag ha knappar också. Så kan jag sova nu när jag är själv. Jag hatar de här dörrarna. Så. 9. Kan börja. Vänta. Så. Göra. Behöver mer redstone torch. Behöver väldigt mycket mer redstone torch. Och det kommer gå åt mycket mer redstone. Och jag själv tycker jag vi har brist på redstone nu. Det räcker till detta. Ja, nu ska vi ta all redstone som vi hittar. Och vi kan börja så här. Nu ser jag behöver en button också. Eller 2 vill jag ha. Och så gör jag memory cell. Då kan man stänga av och sätta på 2 olika knappar. Tänker jag. Fast innan dess kanske jag ska fixa den här väggen och rännan och du.
Så kommer tillbaka när jag har gjort det. Så tillbaka och ja, nu har jag i princip allt gjort. Allting utom att dra till redstone. Och jag ska... Jag har funderat ganska mycket på det, men... Man ska, för jag vill inte ha en spak som jag grejer med. För det är väldigt fult. Jag funderade på att använda en knapp som man sätter på och stänger av på samma. Fast jag vill nog hellre ha en knapp som man sätter på och en knapp där man stänger av. Och då måste vi göra en memory cell. Men det kommer inte vara några problem. Nu måste vi i alla fall bara leta upp koordinaterna dit vi ska bygga den. Då ska vi bygga den till 249 och 1036. Ska jag bara hur man kan 249 1046. Chansa på att jag kommer ihåg. Eller jag skriver upp det, tror jag. Jag har bara ett litet papper här för mig. Och en penna som vi kan kolla om den funkar. Vad var det nu? Ja, det var nog tur att jag skrev upp det. Här tror jag det var. Vill jag ta ut den? 1033. 1036 och 249. Så då ska nog det vara klart. Den ska naturligtvis vara träd där också. Men nu är det det. Och det regnar ute. Jag hatar att det regnar. Det är jobbigt med regn. Jag ser om den sitter rätt då. Den aktiverar den. Och där ska vi sätta den också. Ja, det slutar regna. Sätt ett block här. Och ett. Här. Eller så vi, skulle nästan behöva göra så att vi liksom på något sätt väcker en grotta här jag inte gillar. Så vi liksom drar ut den där. Jag får den komma runt här. Så. Då kan det vara en redstone torch. Har vi här. En där. Och en där. Och en där. Och en där. Detta var inte bra. Det spelar någon roll om man tänker efter, men jag brukar alltid göra så här.
Så. Och nu är detta fel också, tror jag. Det var väldigt länge sedan jag gjorde detta. Kanske märkt. Så jag pausar där och kommer tillbaka sen när jag har fixat detta. Så, nu är jag det här. Nu är den gjord. Och ja, för den som inte är så van med att koppla Redstone kanske det här ser lite avancerat ut med Redstone kors och kvast, tvärs och block, och det blocket behövs inte, och det blocket behövs inte, och det blocket behövs inte, men, och Redstone tors liksom så, men det är faktiskt väldigt väldigt simpelt. Som ni kanske ser här så har jag använt en redstone torch eller en switch istället för en repeater. Det sparar, alltså det är mycket billigare nu när man inte har så mycket resurser. Men då får man tänka på att man måste ta tillbaka den. Och nu krånglar mitt tangentbord. Nähä, och vad tusan händer? Så... Ja, nu funkar det. Då ska vi se här. Nu ska vi se hur många block den där. Kan göra så att jag gör det som kommer vara som att sätta på sig en grav. För att trycka på den knappen. Vi ska se om det är på nu. Där nere och hjälp. Och jag såg inte creeper. Jag såg inte creeper. Det var inte snällt. Jag tror att det är någonting som jag vet hur man gör detta. Så det här var inte alls roligt. Tror jag kommer tillbaka när jag har fixat det. Så nu är det aktiverat här och... Ja. Nu vill jag inte träffa på några mer creepers. Anledningen till att jag vill ha det aktiverat, det är för att... Ska kunna se... Jag ska inte behöva räkna på hur långt redstone räcker. Jag ska kunna se det. Har vi några torches? Lys upp det. Åh, vad mycket ljusare det blev. Och nu ser jag ju direkt att jag kan lika gärna gå och hämta lite mer redstone. Vi behöver verkligen ha mer redstone att kiva nu. Ofta är redstone någonting man har hur mycket av som helst. Fast i vårt läge nu så var det inte länge sedan vi startade server. Vi har inte kört många timmar på den. Vi har redan lagt massa tid på att göra en wheat farm. En automatisk, så det kanske är lite konstigt. Att göra det så snabbt. Men det är därför som jag hela tiden började hugga trä och... Sådär. Men det förstår man ju också. Man har ju inte obegränsade resurser. Det är ingen creative server. Var lite dålig signal.
Ska vi chansa på den räcker ändå? En Enderman! Okej. Nu kommer det jobbiga här. Jag sätter den. Alltså herregud. Jag stör mig på detta. Var finns det en underman? Där du. Jag inte ser det i ögonen. Åh, crap. Jag hatar detta. Skulle aldrig gjort det. Tänkte inte på att... Kollar den för mycket nära ögat. Och att det är mycket känsligare när man redan har slått på den. Jag hade verkligen velat ha en Enderpöl. Vi har varit tidigare liksom att vi vill åka till den Enderpöl. Och jag kan tänka mig att vi vill komma till den. Vi vill liksom ta våra grejer som vi har. Som vi har. Vi ska ha tools så. Men först måste vi ha diamond tool. Vi ska liksom ha tools som vi ska ha. Bra armor, vi ska ha bra svärd. Nej men det här är ju inte sant. En sak kan man ju lära sig, Enderman skadar mycket. Chestplaten ska på. Men du kan lika gärna teleportera dig bort. Hej. Tepa då. Tepa då. Okej. Du är efter mig. Oh crap. Alltså jag har ju en fördel. Jag väntar lite nu. Kan komma in här. Kan tepa in här. Nu dör jag igen. Ja! Yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh Nej, som jag inte hör döv heller. Hör dig.
Nej, det vill jag inte ha dig. Där ska det vara. Så. It's perfect. Och nu inser jag att det är lite ont om plats. Så tänkt lite. Och en rad block här ska vi ha. Och den ska vara där. Och nu inser jag att jag kommer behöva mer redstone repeater. Det gör ju faktiskt ingenting att om någon blir lite efter, men vi behöver inte sätta den på tick för det. Så. Så, likadant på den här sidan då. Vänta med en. Och sen ska vi även ha en sån här. Den ska gå... och den ska gå uppåt. Vänta, den där. Ska jag istället vara redstone? Och den ska inte vara det. Och nu minns jag att jag behöver ta den ända hit. Så. Eller ja, vänta, jag hade bara kunnat dra den så. Och anledningen till att jag gör detta, det är för att redstone liksom ska vandra upp. Vad kan vi sätta? Vi kommer nog... Kan jag för sig fixa så du inte syns? Tror jag i alla fall. Jag gillar inte riktigt att se redstone. Eller vänta, går det ens att fixa? Nej, det gör det inte. Det här är inte bra. Om ni undrar nu så kanske ni tycker det här är ändå lite dumt.
Men alltså jag tycker ändå designen är viktig. Så man kan tycka vad ni vill, men aldrig gjort en sån här farm förut. Just den här sorten. Och vad hjälpte detta? Den behöver ju sitta. Åh. Så då. Vad äntligen. Kanske speedar upp detta. Den var inte aktiverad. Jag provar att ta bort den. Ja, då är den aktiverad. Ja, men då stämmer det. Så. Jag tror att jag provar en helt annan grej. Kommer tillbaka när jag har fixat det. Så, välkomna tillbaka och nu har jag gjort klart den här dumma redstonen. Det ska inte se ut så här, ifall ni tror det. Så jag hade ju räknat på det i min testvärld, hade jag gjort fel. Jag är helt, om ni kanske gör, men min testvärld hade gjort fel. Då hade jag räknat den här ett snäpp, två snäpp längre. Ja, beroende på vad man räknade. Nej, men två snäpp längre var det. Och då fick jag göra så här. Skriv i kommentarerna om det är allt för fult. Då kanske jag ska ändra det. Helt ärligt tycker jag inte själv det. Och dessutom är det ju baksidan. Men det vi ska göra nu tänkte jag är... Usch. Det är mycket. På den här att fungera. Vi ska fylla på vatten. Vi ska ta bort all den här jorden. Vi ska fixa det här rummet. Vi ska för det första gå in och hämta lite material. Jag vet att jag kommer behöva. Oj. Vad behöver vi? Vatten behöver vi. Så det är water bucket är bra att ha. Usch. Järnsläpp. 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 Järnsläpp.
Vad ska vi göra? Vi ska ju fylla den, vi ska ta bort jorden. Just det, vi behöver trä. Såna behöver vi också. Tycker jag vi ska börja med direkt nu. Så. Nu är den inaktiv. Och den är aktiv. Och vilken knapp är det nu? När den är aktiv. Är det den? Är den fortfarande aktiv nu? Nu är den inaktiv. Ja. Så de andra på servern vet vad det är. Vi behöver inte den, tror jag. Eller ja. Ska vi ge förut? Så tror jag det stavas. Så. Trea. Trä. Vi behöver hämta trä. Nu. Och jag har ingen yxa, så det här kommer ta 10 år. Sikt. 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 Och som sagt. Vill jag ha en säpling så jag kan få tillbaka detta. Ett äpple. Ja, en säpling. Oj, hjälp. Och korp. Mockar du? Haha. Behöver äta. Oj, hjälp. Det var spindlar där. Åh. Tja, zombie. Jag kommer tillbaka när jag har fixat detta. Så, nu har jag fått, nu har jag byggt in detta. Och som farmen gjorde, både ljus, eller björkträ. Och efter det så har jag även gjort så här. Och det blir liksom ett golv. Man vill inte se redstonen. Och nu ska vi fylla på vatten. Min oändliga vattenkälla. Så.
En ska hit. Då ska det massvis med sådana här. Som det här är jag väldigt hes nu. Ja, den ska vara där hela tiden. För evigt. Men den ska faktiskt vara där länge. Innan vi börjar med den så tycker jag nästan vi ska... så fult. Snyggare med dört. När det är väldigt fult med dört här. Klarar inte av att se det. Men där. Det här kanske blir ännu fulare. Det är uppifrån. Och så. Perfa. Så. Och så självklart har man missat någonting. Och det är fortfarande ingen yxa. Jag ska stänga av den. Så är det en skördingläge. Men jag kommer tillbaka när jag har fixat upp allt vatten. Så nu har jag fixat väldigt mycket och tror jag kommer avsluta den här första episoden av denna server här. Det blev ett extra långt avsnitt och så här långa kommer de antagligen inte bli. Och jag har spelat i flera olika dagar så har kört väldigt mycket på andra servrar också. Den blev blocket ska bort, det kan vara det sista jag gör. Men vi ses i nästa episod. Tack för att ni har kollat. Och skriv i kommentaren om det är något. Så, hejdå.